En jacka kostade 800 kronor och säljs idag med 30% rabatt. Vad är det nya priset? Jag tar först och tittar vad är 30% om vi tittar på det i decimalform. Så 30% är lika med 0,30 och så tar jag det och multiplicerar med 800. Då får jag veta då rabatten. Det blir då 0,30 multiplicerat med 800 och det är lika med 240. Så Rabatten är 240 kronor. Så om jag tar då vad jackan kostar då så får vi det nya priset. Det blir då 800 kronor. och Så drar jag bort den här rabatten på 240 kronor. Och Vad får jag då? 560 kronor. Så det det nya priset är 560 kronor.